Plot? Ett. Två. Kör! De är iväg i V65 avslutningen, Grafströms Betrarna serie. Invändigt ett Frank de Soto, på utsidan två Ariane Summit, längre ut tre Melby Mitch. Lucka till fjärde hästen, sex Mirakel Hålryd, som startade från 20 meters tillägg. Ledarskiftet där framme, nummer två Ariane Summit har tagit över ledningen med tre Melby Mitch på utsidan. Där bakom följer ett Frank de Soto. Då nummer tre Melby Mitch på väg att ta över från två Ariane Summit, snabbt bakifrån nummer sex Mirakel Hålryd, halvvarvet på 17,9. Tre Melby Mitch försvarar sig mot utvändiga sex Mirakel Hålryd. Där bakom följer två Ariane Summit. Luckas till fjärde hästen nummer åtta Looks Like a Queen. Galopp då för sex Mirakel Hålryd. I ledningen tre Melby Image. Där bakom följer två Ariane Summit. Som trea nummer ett Frank de Soto. Finns på innerspår när vi närmar oss 1000-meterspasseringen dit. Ledande tre Melby Image. Fredrik Claesson kommer till på kilometertiden 15,3. Fredrik Claesson som jagar sin tredje kvällseger. Går ut på slutrundan tillsammans med tre Melby Image, följd av två Ariane Summit, åtta Looks Like a Queen. Sedan fjärde invändigt för ett Frank de Soto. Framåt först i andra spår en bit ner, fyra Sir Armani. Med där bakom som tvåa i andra spår har vi nio Herakles. Sist i andra spår återkommer sex Mirakel Hålryd. Näst sist invändigt fem Magnificent och sist invändigt nummer sju Bastian. 1500 meter passerar tre Melby Image där på kilometertiden 16,1. Leder med två Ariane Summit i rygg först i andra spår nu. Nummer åtta Looks Like a Queen. Vi har dem inne i slutsvängen, mindre än 500 meter kvar med tre Melby Image i ledningen. Åtta Looks Like a Queen snett utvändigt i rygg på ledaren är två Ariane Summit. Tre Melby Image i ledningen strax inne för upplopp här i V65 avslutningen. Följd av två Ariane Summit, åtta Looks Like a Queen. Tre Melby Image leder med mindre än 200 meter kvar. Luckan har kommit för två Ariane Summit som är snett utvändigt. Längre ut kommer också nummer nio Herakles. Invändigt tre Melby Image för två Ariane Summit och nio Herakles som är den som går starkast den sista biten och närmar sig. Det är stenhårt!